Nu har jag. Jag springer upp till det här lugnt. Orkar du det här? Ja, kör. Lyckas du dra upp han? Nej, det går bom. Lyckas du dra maskin? Lyckas du dra i maskin? Så. Vänta, Jeppe! Dra Jeppe nu! Håller du i maskin då? Japp! Nej, miss! Måste flytta den lite till vänster, tidigt till höger. Sådär, håller du i maskin nu? Japp! Kör! Håll i lite till. Ja, kör! Kör! Det var tungt det där, va? Balansmässigt.